Tjena. Här är några av mina gitarrer som jag har i sådana här fodral, sådana här case som det kallas. För att när vi är ute och spelar mycket så lastar vi ner lastbilen när vi slänger sakerna hit och dit och de blir förstörda om man inte har bra skydd på dem. Så kolla, ska jag säga, vi kan öppna den översta till exempel. Det är min svarta tror jag. Ska vi se här. Japp, här ligger en gitarr. Den var lite sönder, jag ska byta strängar på den. Men den ligger väldigt bra här i, va? Om man får en smäll på så gör inte det så mycket för att den klarar det. Vi kan lasta den i bussen eller lastbilen eller vad vi ska ha den. Det är riktigt bra. Och här har vi en, där är min gula gitarr i detta caset. Det är väldigt bra case där för att det skyddar väldigt bra. Och det är så här att när man ska skydda någonting värdefullt då måste man ha ett bra skydd. Och det finns någonting som heter frälsningens hjälm. En hjälm är ju viktigt, utan att åka cykel eller moped eller sådär, va? Så får man ha en hjälm på huvudet så att man inte ska skada det viktigaste man har i huvudet. Och i Bibeln står det så att frälsningens hjälm, det är en del av vapenrustningen. Den ska man ha på sig för att skydda huvudet, viktigast, våra tankar, alltihop det där. Det står mycket om det här med vapenrustningen, man ska ha sanningens bälte, alltså. Men det slutar med att vi ska ta på oss frälsningens hjälm. Att vara frälst, det är ju den som tror på Jesus, eller hur? Han är räddad, för frälst betyder räddad. Visst är det bra? Och ett bra skydd, det är den. Och likadant mina gitarrer är också ett bra skydd. Ha en bra dag, vi ses igen. Hej då!